gott till Isabella. Vad är det du äter för någonting? Äter du såna? Vad gott. Är det en nallebjörna? Får jag se på en nallebjörn? Vad fina de är. Jag har filmat, ser du? Ja. Isabellas fot. Fot. Vad har du på foten? Det är kaninen. Ja, titta kaninen. Sätt nu. Kan du vinka hej då?